Och där är en orm som kommer flygande. Rakt i Palle på kungen. Nej, rakt i Palle på... Hejsan och välkommen till ett nytt avsnitt av Superdravel. Det är jag som är Christian Hedlund. Jag jobbar normalt som röstskådespelare. Men jag slösar också med folks tid på internet. Och det tänkte jag göra idag. I det här avsnittet av... Jag har kikat på det här förut, men idag måste vi bara få se hur Totally Accurate Battlegrounds faktiskt mår. Vi är tillbaka i det. Tab! Det kommer bli tokigt. Är det så att du har snubblat in på videon och undrar var fan du har hamnat? Jag har inget bra svar på den frågan, men kul att du är här. Får se hur länge du står ut. Är det så att du är prenumerant? Tack så mycket. Det hjälper inte dig. Ett skit, men det hjälper mig. Och är du medlem som stöttar det här dravlet, tramset varje månad och dessutom får tillgång till exklusiva videos? Tack. Från djupet av mitt hjärta. Speciellt efter det här året. Ska vi skratta? Jag hoppas att vi i alla fall kommer skratta. Lite. Just det har uppdaterats mycket i menyerna. Jag ska se var var jag någonstans? Var jag här? Nej, inte det. Dynasty har inte gjort. Är det här jag? Eller är det Adventure? Här var jag. The Adventure. Capsized. Så att det här har vi då... Vad är det för något? Bågskyttar. Här är någon som är sjukt nervös. Och det är som den här orchen i Sagan om ringen. Han sa... Nej, det är gubben som står uppe på... Där har du honom. Och så skjuter han. Helms Deep. Slaget vid Helms klyfta. Okej, och vad har jag att leka med? Spooky. Här är jättemycket nytt. Kan jag ta någon? 1000. Hur mycket har jag att röra med? 5000 bara. Och där har vi Harpoon. Pirate. Nu är du. Och de är någon slags vikingar, eller hur? Ninjorna är ju... Var det inte de som var över... Det är 5000. Det är inte mycket vi har att röra oss med. Vad är det här? Legacy? Här är något annat. Wild West. Deadeye. Är det en sniper det, eller? Kan vi sätta en sån där uppe? Oh! Det kan vi ju faktiskt göra. Frågan är om Archers kommer nå honom. Vi tar en sån i alla fall. Och så tar vi lite Pirates. Bombthrower. Här borta. De får komma härifrån. Är det några andra? Nej, de är bara där borta allihopa. Tre stycken bombthrowers. Vi behöver någonting stort. Den där. Den kan vi ha som backup här borta. Just det, den där. Jag gillar när den sätter fart. Gunslinga. Om de är vikingar så lite pistoler på det här. Hur mycket pengar har vi kvar? Oj, 550 bara. Ah, vad tar vi då? Ninja Archer. 550. Samurai kan vi ta. Och så någon riktig sån här tribal. Vi har 400 kvar. Chieftain. Ah, 410. Det kommer inte bli bra det här. Hey baller. Munken, ninja. Ninjorna är ju bra, men de är för dyra. Skit. Spooky. Vi tar lite skelett. Det brukar bli bra. Skelett är alltid... Åh, det här gillar jag. Och så 170 kvar nu. Då tar vi... Skeleton Archer hade varit trevligt, men... Åh, 170. Nej. Squire. Archer. Vi tar en Archer. Ja, det där får duga då. Har vi något för 10? Har vi någonting för 10? Har vi någonting för 10? 50! Vem är det billigaste? Okej, nej, det går inte. Okej, då kör vi på det då. Oj, pausa tiden. Det gör man på T. Eller hur? Då är hela tiden paus. Bra. Och så åker vi ner här. Och G. Är det sakta ner tiden? Det är slow motion. Och jävlar, vad det var massa i båtarna här, ja. De gick direkt dit. Oj, de vem skjuter sköt dem i luften? De här gunslingers, får se nu. Oh, jävlar, vad hände där? Holy moly! What the fuck is happening? Åh, den här kampen. Kom igen, Sabrian. Du kan göra det. Kom igen. Åh, nu kommer yxan. Ah! Aj då. Åh, jävlar, där kommer de gående. Men du kan ju inte skjuta i luften. Oh! Skeletten gör det här.
Nu, Jason and the Argonauts, gyllene skinnet. Nu du. Harryhausen hade ju inte varit stolt. Jävlar, det kommer en björnjävel också. Oj, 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 vad han är körd den här. Okej, vi tar sakta ner tiden lite så jag får lite... Vad händer här då? Oj, ja. Kom igen, skjut då! Den där kanske hjälper. Wow! Men de där två tog... Men den här jäveln då! Nu får ju du göra någonting. Ah. Och det är ett skelett kvar! What the fuck happened? Okej. Det var en mäktig armé, men visst. Skrota hela armén. Vi behöver större. Vi behöver distans. Vad händer med han där uppe, snipern? Musketeer! Vad är det här? Vampire? Pumpkin catapult? Det känns som att det blir alldeles för svagt. Swordcaster. Swordcaster? Reaper! Ja, tack! Vad är det här? Sacred Elephant. Scared Elephant. Radiant Clay. Celestial Ages. Jag har ingen aning om vad det här är. Det här känns som någon healer. Den tar vi bort. Evil. Shadowwalker. Ja. Men det känns också... Vad är det? 800 där. Jag behöver prova lite saker. Evil. Och sen så behöver jag typ... Ninjorna... Firework Archer vet jag inte. Ninjorna vet jag ju bra. Vi tar en ninja. Det här gänget kommer ju inte lyckas. Men visst. Jävlar vad många de är som går i land. Ja. Man kanske skulle ha försökt dela upp dem lite i gångarna här. Nu ska vi se vad som händer. Åh, de har redan börjat... What the f... Jag tror att hans svärdsnubben är... Tjenare! Och de... som hoppar jag. Här kommer de. Men de missar ju. Det är, vilket är tur. Men oh. Oj. Det är kaos. Oj, jävlar. Jag har ingen koll på vad som händer. Okej, Reapern är ju rätt effektiv. Men vad gör han med de här liken här? I love it! Fick vi björnen? Vi fick björnen! Åh, jävlar, han bara sliter åt sig de här med tentaklerna. Wow! Han har inga tentakler kvar, men vi har kvar svärdsnubben. Jag tror att han... Yes! He dead! En katapult? Är det allt som är? Där ligger nog papper på bron. Där ligger också något papper. Ska man hämta dem? Nej. En katapult. Är det verkligen? Då tar vi ju... Vänta, vi tar någonting stort. 1500 har vi. Någonting evil. Deathbringer var lite dyrt. 1500. Void cultists. Vad är det här? Gunslinger. Ja, men de sköt ju upp i luften, eller hur? Men om vi sätter lite gunslingers på olika lasso. Deadeye. Om han står här uppe då, för han kommer ju inte kunna bli träffad utav den där, eller hur? 600 kvar. Kaktus? Jag måste se vad kaktus är. Okej. Okay. Och sen 200 kvar att göra. Oh! Dynamitkastare. Sprider ut den där borta. Ingen aning, vi testar. Och jävlar, den ramlar ner direkt den där. Ja. De här snubbarna med dynamiten som kommer gående. Lite struttande. Homa, ja. Förlåt, själv. Mammut. Okej, och hur mycket har vi? 10 000! Void Monarch. Deathbringer. Tempest Lich. Void Cultist. Nej, men den har vi haft. Mad Mechanic.
Vi måste ju ha någonting som stoppar den där. Vi har 6 och 5 kvar. Vampire? Och en katapult. Swordcaster hade vi för. Reaper var ju otroligt bra. Candlehead? Luktar Borderlands lite grann om de här. Skeleton Warriors, lite skåpmat här i början. Skeleton Archers här. Och sen lite Musketeers. En Musketeer. Och så 850 kvar, vad spenderar vi det på då? Det känns nästan som att vi borde ha någonting stort, men... Ja, en flygande Valkyrie, för de är lite svåra att komma åt. 350 kvar. Snake Archer, alltid. Och en 50-lapp. Halfling, längst fram. Mr. Frodo! Det är Sam som är den riktiga hjälten. Oh! Oh, den chargade direkt! Han är inte ens kommit... Hello! Goodbye! Oh, jävlar! Och vad kråkor och jävelskap också. Och här kommer en pumpa. Så studsande. Jag vet inte ens vad som händer. Vi tar super slow motion. Vad är det som händer i det här kaoset? Eller, mammuten är död! Var kom Oscar ifrån? Och där är en orm som kommer flygande. Rakt till Palle på kungen. Nej, rakt till Palle på... Zeus. Det är så kaosigt just nu. Wow! Vad har du för någonting? Jävla superkan... Ah! Jag fick ett svärd i... Kungen är död! Det var väl så här det var som Galen 12:e gick också, eller hur? Shit, döden mot Zeus. Vad är vem kommer klara det här? Ooh! Ooh! Oh, där satt den. Starkt jobbat, PG. En referens för min målgrupp. Okej, okay, så hästen rider där. Jag ska försöka få överblick här. Hästen, och där kommer första blixten. Halfling blir lockbeten naturligtvis. Han är borta ur leken. Åh jävlar, tål han ens det där? Han tålde, bombthrowen tålde ju inte det där. Nu är hästen borta. Men här kommer första bomben i kastet. Bomben är flygande in. Två kast han har med. Han missade. Och de siktar in sig på småjäklarna. Åh nej, de tog han där borta. Shit, de är kraftiga de här. Där kommer en bomb i alla fall. Det här kommer inte gå bra alltså. Åh jävlar, han teleporterade sig. Wow! Vad hände här? Ursäkta mig, vad är det som händer här? Wow! Wow! Och en kung, jag vet. It's your time to shine. Här är Frodo och Sam. Frodo och Sam. Nu, det är deras stund i rampljuset. Nu händer det. The beacons are lit. Där har vi Frodo och Sam. Mr. Frodo. The ring will take it. All the hobbitses it will take. All the hobbitses will march. The hobbitses will march to their death. Akta dig, nu kommer Sam, han... Jävlar, det är lite hotfullt. Pile up, boys! Skamgreppet på kungen! Åh, jävlar, han drog in! Vad händer? Wow! Är det någon som har dött överhuvudtaget? Ja, Wheelbarrow och Halflings. Aj, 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 aj. Kaoset! Är det någon mammut som har fallit? En har fallit. Jag har ingen koll på. Vem är det här? Det är någon harponerare. Jag har stackars nåldynan här, såklart. Yes! Let's make Harryhausen proud. 52 skelett. Vad ska vi ha för någonting då? Vad kom de med? De var ju typ romare, eller hur?
Vad jag minns, det lilla jag minns. Vi får också vara 50. Snake Archers. Ni får en sån där. Och så bara någonting helt random som sista grej. Dynamite Thrower. Dynamite Thrower. Kom igen Harryhausen. I will make you proud. Jävlar vad det hände grejer. Och frameraten gick ner som bara fan. Jag tror jag kör konstant slow motion nästa. Oh, wow! Där kom, jag tror jag, en av dynamitgubbarna flygande. Men jag tror dynamitsnubben är död. Det är bara kaos! Oh, jävlar vilken träff han fick på. Rakt mellan lysmaskarna. Ohohohoho! Den var inte dålig! Hur många skelettar är kvar? De är här borta allihopa. Älskar ditt mod, min vän. Bara slänga dig in med skölden först. Leif. Kom igen Leif, du överlever. Var det någon som sköt eld på dig? Nej, det var de som sköt eld på dig. Jag är ledsen Leif, men jag är stolt. Oh, jävlar! Jag tror att han fick... Vad hände där? Det kom en orm också. Wonderful. Du, det var superdravel. Tack för att du kollade. Extra tack till mina medlemmar som stöttar det här, vad det här nu är. Hoppas du fick en stunds avkoppling. Det är typ det jag sysslar med på YouTube. Mer videos i spellistan Superdrabbel av den här typen. Ta hand om dig. Hej!